Välkommen till Bra Jakt. Välkomna till Bra Jakt. Välkommen till Bra Jakt. Men välkomna till Bra Jakt. Vi på Bra Jakt har skapat jaktfilm och haft superroligt. Och ni har fått följa med oss och jaga. Vi känner att det finns så mycket mer att visa inom jaktfilm. Nytt för i år är att vi ska försöka jobba med mer kunskap. Och det kommer följas som en röd tråd genom alla avsnitt. Vi har också gjort ett nyförvärv där vi har knutit till oss Oskar von Stockenström som kommer närmast från Jägareförbundet. Jakt för mig, det är inte bara en fritidssysselsättning utan det är en livsstil som jag också har valt att jobba med. Och som alla äter inom jakt så är det fantastiskt att bo i ett land som Sverige som har så otroligt mycket jakt att erbjuda. Vi tror att vi kan både visa upp underhållande jaktfilm och förmedla våra erfarenheter och kunskap som vi har. Vilket förhoppningsvis kan hjälpa den svenska jägaren att få en bättre jakt. Vi har valt att samarbeta med partners som är ledande inom branschen. Tillsammans med dem och deras kompetens tror vi att vi kan skapa riktigt bra innehåll. Jag tror att det här kommer bli vår bästa säsong någonsin. Vi har superstarka, kunniga partners och vi har med oss Oskar. Och det här kommer ni tittare få vara en del av också. Nu går vi ut och jagar.